Vi har kommit fram till den punkt där vi ska ge lite mer kunskap, tänkte vi, kring de nominerade i årets prestation. Här är det alla mot alla. Det kan vara män, det kan vara kvinnor, individuellt eller i lag. Det är helt enkelt den starkaste prestationen under det gångna året som ska utses. Akademins egna bragdguld skulle man faktiskt kunna säga. Och i år så står det mellan fyra personer som presterat högt över det förväntade. Nämligen de här. När det gäller Golf Major så är det de allra bästa som är på plats. Ja, här ser vi Pernilla. Hon har en trixig chip där. Ja visst, ja. Härligt. Det är ju i Major-tävlingarna blickarna riktas mot golfaren. Pernilla Lindberg! Hon drar i den där. Ja! Hon sänker putt på putt från 2 meter. Kom igen Pernilla. Kom tillbaks. Att leda en golftävling överhuvudtaget från start till mål är otroligt ovanligt. Att göra det i en major, det är ju en ofantlig prestation egentligen. Men nu är jag nervös. Pernilla Lindberg. Från att ha varit en match mot alla andra till att så småningom bli en duell med en enda. Nu har hon den här för att sätta press på Pernilla. Det finns ju inga säkerhetsmarginaler i ett särspel. Ett dåligt slag och den här mästerskapstiteln glider ur händerna. Hon gör det! Att tvingas till ett särspel över 8 hål, 2 olika dagar mot en av världens allra bästa genom alla tider. Hon gör det! Park måste sänka. Pernilla Lindberg har precis skrivit in sig i golfhistorien. Helena Alfredsson, Annika Sörenstam, Lotta Neumann, Anna Nordqvist och så nu då Pernilla Lindberg. Nu är hon en av de riktigt stora i svensk golfhistoria. Och nu är det dags för det obligatoriska hoppet. Nu hoppas vi att den här åkaren inte viker ner sig. André Myhrer i backen. Det var ju kört för dem. Alltså det skulle inte bli någonting. Bra start på André. Fortsätt så här nu André. För du vet att det är nu eller om 4 år. Alltså det sätter press på det. Så är det. 38 år sedan senast olympiska guldet på herrsidan alpint. Ingmar Stenmark. Men sånt för André Myhrer in som två. Det går nog inte att föreställa sig vilken anspänning man har på sig. Speciellt om det har gått bra. Om man står där inför andra kanske på en tredje, andra eller första plats. Det är Myhrer som är nästa åkare på en andra plats efter det första åket. Att lita på sig själv. Att göra det i ett läge när det kanske är sista chansen. 4 i OS i slalom 2006. 3 i OS i slalom 2010. Och hade något bra på gång för 4 år sedan i Sochi också. Men körde ur då och nu har han verkligen något bra på gång. Bra kroppsspråk. Han visar redan i andra käptarna på hugget här nu. André Myhrer står där. Mest troligt sitt sista OS. Ja, jag får rysningar nu. Jag tycker det är så sjukt häftigt. Nu kör han bra André. Nu har han bra flyt på grejerna. Inte missa här nu. Ja, det är lite sen där. Tvivlar bara lite grann. Den här tajmingen försvinner och då är du efter. Nu måste vi ha en bra grön skylt här. Ja! Kör nu då! Oerhört hur man kan ha egentligen en sån psyke när allt står och vibrerar på ett enda åk. Nu måste du växla upp. Det här räcker väl kanske inte till. Vi får se. Ja, bra fart. Har du skiten nu igen? Kommer du André Myhrer för medalj? In på en tätt. Ja! Olympisk mästare, han kröner sin karriär här i Korea. Han brukar alltid säga att det ska ta några år. Från att vara en junior som är bra till att bli en etablerad senior. Och sen kanske ytterligare något år innan man blir en riktigt, riktigt bra senior. Hanna Öberg visar sin kapacitet. Innan olympiska spelen så hade Hanna bara 6 stycken tävlingar i kroppen. I världskuppen. Med 4 när Domracheva passerar vid 4,6 och 3 är om vi just nu vid 5,5. Tappar ganska mycket på Kosvina. Det är nu det gäller. Det är nu alla tittar. Och att kunna hantera det när man kommer dit orutinerad i sitt första olympiska spel, det är ju väldigt, väldigt imponerande. 43 sekunder efter Kosvina. Kosvina har ju en bomb. Oj, vad snyggt yes. Jobbat! Hanna hade ju aldrig varit på pallen tidigare internationellt på seniornivå. 12 sekunder före Kosmina. Hanna kommer in och vi får följa henne igen. Som sensation betraktad så är den ju i toppskiktet i den svenska OS-historien utan tvekan. Ja yes. Då! Hanna Öberg, 3-0 så här långt!
kanske den största svenska olympiska skrällen någonsin. Och nu, mina damer och herrar, ska vi se här inför sista skyttet. Tar guld i skidskyttets distanslopp. Vad gör du? Du vinner! Alltså, du vinner! Då höjer vi ribban till 5,95. Nu är det högre än Armand Duplantis någonsin har hoppat. Ett viktigt, viktigt hopp! Vi har en svensk 18-åring, en junior, som är med och krigar om medaljerna i det här sammanhanget. Det är ingenting annat än häpnadsväckande. Nu ligger ribban på 6 meter. Och det är ju inte bara en siffra, det är ju en drömgräns. Det finns en magi kopplat till 6 meter. Ingen annan har klarat 5,95 i första. 6 meter! Duplantis! Första svensken någonsin över 6 meter stavet. Den stav som man har när man hoppar 6 meter har aldrig någonsin använt tidigare. Jag har aldrig ens testat på träning att hoppa de här stavarna. Så att när jag bara pratar om det får jag gåshud. 6,05 nu! Det var ju den bästa tävlingen någonsin i ett mästerskap. Att bli trea på 5,95 och 2 man över 6 meter, det har ju aldrig hänt förut. Duplantis första försöket! Rekord och juniorvärldsrekord 2 gånger om i tävlingen. Han är nu den som har hoppat näst högst i världen utomhus. Ja, vad ska man säga? Imponerande! Det finns ju de som bara jobbar med att hjälpa er tittare att förstå vad det är våra idrottare gör där ute. Sakligt, objektivt och utan värderingar, oavsett vilken nation eller vilket lag det gäller. Så här lät det till exempel under vinter-OS. Jaka to będzie odległość? 136,5 metra! Patina, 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 furcada! Ahí está Regino, que puede acabar con la sequía de triunfos del deporte español en unos Juegos Olímpicos de invierno! Sine duo! For ett lag! For ett lag! This is for a medal for Great Britain! Don Parsons at the line! He's behind by 200 in a second! He's in second place! Det är turen! Säkert under mål! Andy Wellinger är Olympias tigrar! Vilken stökig avslutning! Men Sverige är i topp! Vilken partodal! Kolla upp alla! Vettura ordentligt! Bra! Non ci credo! Fa vincere la medaglia d'oro, Ledecka! Non ci credere! Und bist du wirklich davon abgewiesen? Nein, Felix, nein! Wir gucken! Und Österreich feiert! Sono veramente sul filo di lana tutti e due. È Furcad forse? Non lo so. È Furcad forse? Oh, oh, no, hey, Angolo over the grande strecke. Dagul. Langt over the grande strecke. Offensiv körning. Nej! Han kör in! Han kör in! Regino consigue la medalla. Regino es medalla de bronce. Regino acaba de romper una sequía que duraba 25 años y 361 días. Och här för att dela ut priset för årets prestation är en kommentator från varje sport. I alpint Hans Olsson, friidrott Kajsa Bergqvist, golfens Katrin Nilsmark och skidskyttarnas egna Roberto Vacchi. Ja, han sa faktiskt det i producenten innan jag gick upp här. Olsson, lugn nu. Lugn. Jag vet inte vad ni säger, men det är ju sjukt kul att vara här. Riktigt härligt.
Ja, absolut. Ni kanske hörde här innan att det finns ju en del kommentatorer som har lite svårt att hålla känslorna i schakt. Jag tycker ju att det är mycket viktigt att man håller sig lugn och samlad, precis som jag och Jakob Hård alltid gör när vi kommenterar friidrott. Ja, det är inte så konstigt att det går över styr ibland med tanke på all dramatik som är i idrottens värld. Här är ett exempel på när jag själv tappade det fullkomligt och gick helt bananas. Håll i nu. Ja. Det var inget roligt där. Nästan lite läskigt faktiskt. Hur som helst, tack! Tack till alla er idrottare. Ni som sitter här och ni som sitter där hemma. Som ger oss en anledning att vara engagerade. Nu är det dags att dela ut priset till årets prestation. De nominerade är... Pernilla Lindberg. Majorvinnare. A&A Inspiration. Golf. Hanna Öberg, OS-guld, skidskytte. Hanna Öberg tar guld. Armand Duplantis, EM-guld, stavhopp. André Myhrer, OS-guld, slalom. Vi har ett Sveriges OS-guld. Och vinnaren är Armand Mondo Duplantis! Ja, den heta stavhoppskvällen i Berlin är redan en klassiker. När motståndarna i EM-finalen utmanade Armand svarade 18-åringen med att hela tiden hoppa högre och högre. Och med mycket luft mellan sig och ribban. Och här för att ta emot priset är Armands morfar Lars-Åke Hedlund. Grattis. Gratulerar, gratulerar. Ja, tack. Ja, tyvärr kan inte Armand delta här ikväll. Han har startat sin säsong här i lördags. Tyvärr inte så bra resultat för första tävlingen. Men så jag har fått den stora äran som morfar och hämtar det här priset. Jag har förmånen att följt Armand i många år. Jag har varit pensionär. Jag har varit i USA mycket och sett nu han har tränat ute i trädgården och även följt tävlingar lite många gånger. Och kan tacka till Uppsala IF och Friidrottsförbundet så mycket. Han är väldigt nöjd för att få representera Sverige. Tack så mycket.